Mycket härlig crossboll. Bra mottagning av Lee Dong-jung. Spelar den vidare också mot ytterbacken Lee Jong. Och där är det 1-0! Ett väldigt snabbt anfall som avslutar fram till 1-0 för Jumbo. Han är alldeles fri där och Song Min-kyo har gjort 1-0. Oj, här ger man bort bollen och det är Alium som får möjligheten. Han väljer att passa. Och här är chansen. Här är målet. Viktor Jokanovic som haft sina lägen gör nu 1-1. Det är mycket bra placerat. Såna där chanser ska det vara mål på också. Klassavslut. Håller den lågt. Det är en tuff situation. Det är Moon Seon-min som är nedgjord. Och här visar domaren matchens första gula kort. Det kommer det där femte. Rike pressar. Åh, titta där! Vad är det som händer egentligen? Men här får de utdelning på sin press, koreanerna. Och tar och nio ledningen i den 57:e minuten. Så kommer ledningsmålet. Nu då. Saido Aliou Mubarak. Ja, ska han sätta den här chansen? Han spelar och här är det helt fritt och det är mål! Det där läget missar inte Nahir Besara. Fram till 2-2.